Adhender om den mest kenda bertelsen ir kultur duger en anan bertelse underitan. Adhender om Jesus inte bara talade en rasom skulebli en grup tradition, utan holtil bakangot agrande. Detar inte spekulation. Deter et mster. Tet eter iskning eter iskning, isar at det ans lor han gapriat. Lor som inte arala. Lor som pekarp en inrekrat. Lor som institutionen senare tistade. I berjar med en enkel sklanderga. Ar ins det engelier som aldrig ble kanonisrade. Ar bertar isa skriter om samtal bakom stendadrar. Ar isa ade jupaste utriken I engelierna gunda I korta, kriptiska ord som barang ra elerston. Saren ins prida I de apokriska teterna. De ins I orden serter. Deins itisnaden melan raderna I deira boksidorna som ble mainstream. Det ontliga budskapet ar enkel. Mata de hungriga. Halten. Ska dinsta. Det priata budskapet ar arligare. Det pekade bortom strukturerna. Det pekade int. Det talade om kunskap, gnosis, en direkt upleelse adet kudomliga I miskans eget hijrta. Det ar engtil suernitet, inte til beroende. Lisna. Det som lide eter hundradena alag ochrit ar et system. Et system som behde ord och hierarkier. Et system som behde en tolkning. Nemakt ormas bertelsen. Isa delar alran isas up. Andra delar gms undan. De delar som beriar indiden ren beroende mstegmas. Det handlar om kontrol. Det heret akta I historien. Det restabeiset ins I teterna som hitades inag hamadi I miten ahiji 800 talet. Dep nade en der som lenge arlst. Der ins det engelium en lik Thomas. Der ins det engelium en lik Maria. Der ins Judas. Der ins ord som talar om hemligal ror. I Thomas ins en rad korta utlanden. Enkla ord. Men debreen anan logik den moralistiska bertelsen ilert os. Desger atriket ins inom dig. De upmanar til inreskande. De talar om en procesen at ain isit in religius. Det her ar inte tengter ala. Det ar tengter desom arredo. Iangelium en lik Maria ramstels Maria Magdalenas rolp etst som utmanar den institutionella lingen. Hon motar underisning som andram interstr. Hon blir en brare ahamlik isdo. Deter en strande bertelser en hierarki som ilha tidliga autoriter. Deter inte eraskande ats dana teter marginaliserades. Iangelium en lik Judas ins en nummer omstertande id. Judas ramster inte som terbraren til eterbmandesek. Istelet terhanden som uter etendikt uppdrag I erens komelse medlaren. Det ontliga narratia teljer en shindabo. Men de priat indikerade mstren isar atleran ibland msteleras I handlingar som ritan at seut som rederi. Detta ar riskabelt. Institutionen hade ingen plats resdana paradoer. Dem sterensas bord. Et ord som bermiket tingder gnosis. Gnosis betider kunskap. Men inte ilken kunskap som helst. Det betider en direkt, eraren hets baserad kunskap om det gudomliga. Inte led, utan led. Inte terbertad, utan upled. Detar en inre handling. Och liger konlikten. En institution bigerp eterna ritualer och autoriter. En mystik bigerp inre erarenhet och personlig autoritet. Institutionen inerp at belja upleelsen a direct gudskontak. Rom niskor et at dekantadet gudomliga stla, bes inte melander. Sperket aseljar ox. Ta ordet rike. Hebreiska och arameiska som Jesus talade, liger ordet malkut eller malkuta. Det betider kungadme. Men ordet ansp etst som inte pekarp geograiska eller politiska makter. Det pekarp en raro. Det pekarp et tilstend amedetande.
Det arameiska utriket redriket renrach ara inte en ramtida geopolitisk tilsten. Det et inre actum. Ersattes det til entan en etern hendelse. Rat entan kan kontroleras. Rat en inren raroblir serat kontrolera. Et anat nichkelord logos. Grekiska logos hartolkat som ord sanning hnut. Men I grunden handlar det om en lende princip. Det den ordning som genom sirar erklikheten. Jesus talade om logos som ngot som stehitas inom dig. Inte ngot som dur klarat apersten. At gra logos til en etern dogma ardet smartas testet at skapa et religist monopol. Neri titarp de tidiga kelorna, heringot mer. Ihraat han underisade olikanier. Isa ord olket. Der tidliga och enkla. De ormar moral. De skapar et socialt sammanhang. Men andra ord arde. Desa ord artula. De kreder beredelse. De tekniker. Den de transformation. De pekademot et konkretmo, rigrelser nrdsla, upak nande til klarhet, direkt knedom omlujuset inom. Surgik institutionen tilga. Stkom selektion. Tetertogsram. Isa ginades. Andra ignorerades. Tekritiken ble et apen. Sedan kom anekdoti sering. Personer sombarlan reducerades til simboler. Maria blei kanoniska traditioner otaramsteld I etluju som marginalis rar henes isdom. Judas Blair daren. De komplea rollerna reducerades til moralempel. Slutligen kom censuren. De erklikt arliga teternagundes. De som taladepet omstlens direct contactistades. Lerag ngeri de apokriska teterna ins direct instruktioner om hurlan motas. Desger at et ritual sliknande tilstenkers. Desger at leraren legersin hand, at tistnad upertels, at simboler ans. Remoderna ron terdeta mistisk. Besamtidagon ardet teknisk. Leran ar inte baraid. Den ar price. Den ar en metod. Den handlade om atrendra medetandet. Ut os nug jupare. Et ade mest chokrande inslagen rhur Jesus adreserar sinan remaste. Han talar om sonen amniskan jep etst som indikerar en inre identitet. Sonen amniskan rintebara en ramtida mesia sigur. Det entitel den aspekt amniskan som kan bli et orktorn aljus. Det et osil a en price at upka den gudomliga gnistan isiksjel. Det krer arbete. Det krer modstend mod samhälletstrik. Det krer mod at ara ensam med sanningen. Iisa skriter ins dialoger som aldrig de almna engelirna. De isar en largemenskap dergor steldes utan rdsla. Dertistnad arlika iktik som or. En bertelse isar et samtal derlaren berelen at katlamod resaningen blomar inia. Ien anan bertelse uters enning. Elen litar sin uppmerksamhet int, tills bruset tistnar, tills et lujus asejar sig. Detar interreligist dramatiserat. Deter teknisk. Deter andlikt anatomi. Det ar inte tenkt at bli alm underhalning. Perkommer en iktik pusselbit speken. Grekiskan, arameiskan och hebreiskan berolika register. I arameiska ins betidelser som inte ult berades I grekisk erstning. Et arameisk utrik kan pekap en price, medan den grekiska ekialenten blir ilosoisk. Erstningen rendrar upatningen. Detta ar ingen slum. Netidiga kirkoder sate ortperan, aldes utrik som underst de en etern teologi. De alde tolkningar som renade rike ochmak. De undek de arameiska nyanserna som lede int. Etimologin a isa ord asejar en anan asik. Ta ordet mesias. Det betider den smorde. Men inten dictis en politiskum. Det betider den som aknar isin inre ceremonis heliket. Den som blir smord med inre olja a insik.
Soter, Rosare, Kommern et Erbsom betider dare men bermedsik enton a praktis berielse, intebara juridis pardon. Nedesa nyanser sudas ut, randlas lerantil en juridis transaktion. De terletare at reglera en juridis transaktion en inre regrelse. Konsekensen ble tidlik. Nekir klik autoritet behde konsolideras, stoldes leran om inre upaknande mot den eterna ordningen. Desom hdade direkt kontakt med det gudomliga blehot. De ble antingen assimilerade eller demoniserade. I Europa under seklernask ihur mystiker tistades eller omtolkades. Hela traditioner apriat underisning minskade. Detta gaplatst en ontlig rasom ar kontrollerbar. Nungot som delesta lisnare kens omedelbar. Ad innebar desa priatal ror miskor slid. Dega erktig. Dega etst at klarartsla. Dega metoder at rendrasigren ino. De utmanade beroendet a hierarkier. Derik tade miskans gamot hennes egen inre kamare. Deskapade et ansar. Om du inner juset idig, kan ingen anan bestma dinsjel. Det rihet. Det skremer makten. Isamtalen melan laren och de nemastelger ota en progression. St moralis gledning. Dreter intuitioner om inre erkliget. Slutligen praktiska instruktioner atramkala uplelsen. Dena progression isar atlaren inte ar emot olket. Han armot at gekratend den som inte ar redo. Han skriskerna i atlemna jup prais utan gledning. Men institutioner tog randlades progressions modelen til en renklat tengsterja, tro, acceptera. Praktik san. I kommer nutil bertelsernas tekniska sida. I isa apokriska ragment instisnad sormler. Deliknar meditationer. De berjar med atlisna. De ortster med atleta ordelsas up. De leder til et direkte. Desa ormler har erlet i mystiska traditioner rund medelheid, isterunska discipliner och i judis kabalistik. Der intenjkula. Der maskiner inrendring. De teriktikt atrst at desa tekniker inte artenta at ersta social etik. De ar asedda at komplet raden. En niska som in isit in religius ler anorlunda. Hon bakar inte undan etik. Hon handlar en anan plats. Detta ar larens budskap til sina mest intima eler. Istelet at gedem en doggahan dem en prijs. Istelet at gedem en aluta gahan dem stlens ekonomi. Men ar ble detas hotul. Raat det rendrar maktbalansen. En prst med kontrol ritualer har autoritet. En niska som upler gudhemma isit hijtahar egen makt. Om tilerch klik ngam niskor nedeta instinktia kontaktstle, siner behoet a institutionel medling. Historien isar hur politiska struktura regrar. De reglerar doktriner. De kontrolerar utbildning. De rensar bord on skaderster. De ingen konspiration a en skilled skuga. De logik hosmak. Samtidigt eponerar apokriska tetrhur larens curderade hemligheten. I saragment upmanarhan at endas de som cerster injudan ska de jupare orden. De andras kahlas arna. Rat upak nandet kan ara destabiliserande. Raat riheten inte altid kommer med samhällets beredskap. Detar en pragmatisk insik. En revolution utan mognad kan bli katastrof. Derledehan stegis. Detar njkelen til atrst ad som skede senare. Institutionen tolkade stadgad lerande som slut guilty. Den erkligalran ar procesual. Restel dignu en scen. Merker aller. En grup samlas. En mantalar. Hansger enkla ord. Men naten blir jup, ordster samtalet och blir en annan sorts undervisning. Han tecknar med ingermot marken. Han reid alar. Han drar sina ord int. De som lemnar naten blir med sin anligatro.
De som stanade lemnar naten rendrade. De bertist kunskap. De bertekniker. Desa mniskor blir kenantil en hemlig linje. Den hemliga linjen blir arlik nerden hotar strukturens kontrol. Des kede marginalisering ade som barden. De ble bertelserna om Maria och Judas om skrina. Den institutionella teturens melar homogenisering. Olik heter strande. Isoner a individual suernita tersubersia. De terherin ret a grande punct. De som hitade saningen i apokrirna beher inte kasta bort den i tremoralen. Den anbar. Men demste seskilna den melan det som roontlikt och det som repriat. Demste skilja melan etiken som uperteler samele och teknikerna som rigger indid. Demsterst atleran inte barar en uppstning trosteter. Deter en gledning en personlig upaknande. Nu kommers jela asujandet. Ad underisade Jesus priat. Han underisade om et inre rike. Han underisade om metoder at bringa sine til ila. Han underisade at good inter en etern domare utan en raro at uptka. Han ga tekniker at seigenom redslans peglar. Han lerde at stjlen kan bli sin egen prst. Han lerde at uplisning et hunter. Han riktade sinan remaste at a. Detar inteni teoretis konstruktion. Deter ad apokris kanoder isar isina mest eplicita pasager. Ta et empel rende hemliga samtalen. En lerjunger gar hur hans ka ina riket. Sare ter inte dogmatisk. Sare ter praktisk. Lrarens ger at hans katista. Hans kanda bor ternitre bilder. Hans kag in isina tangkars jul. Hans kalja et andedrag. Eter detta kommer en punkt tertslan brister. Der ins et ljus som altid arit nrarande. Detar sama struktur som terins i mistiskas kolor helarden. Deter et universelt mster a innerlikskning. Detta leder til en anan kontroversial upt. Isa disipliner inom tidi kristen praktik brukade anda isceral tekniker. Detalade om at kenda up ochner psiksjel. Detalade om proceser dersine kenslor och krop samans. Detar psikologi repsikologins ormeladelse. Detres jelknedom i applicerad orm detta blir kollektit, skapar det indider som tar ansar sin andliga utekling. Institutioner ogilar detta. Delesta institutioner oberoende arlit. Neriser alla desa bitar ihop, blir bilden klar. Jesus underisadet saker samtidig. En ontlik etisk gerat skida samhlet. En priat transformati gerat beria indiden. Den ena hal ordning. Den andra bara derihet. Institutionen alde ordningen. Deter den agrande punkten ir analis. Atres detar atrera endel abudskapet som hade blid stulet a synodal politik. Men detar intebara historisk teori. Det har praktiska konsekenser idag. Ad inne berdetrdig. Det inne berat det ins erktig ide gamaltet fragmenten dit eget inre arbete. Det inne berat om dukner en rastelset med eternasar, ins en legitim tradition atelja. Det inne berat at in itisnad, at ternanraro, at studeras perken och atelsa de apokriska teterna med organisatorisk mistro, rahandlingar som dignemare egen mak. Deter inte och kult mumbo jumbo. Deter prais som historisk ungerat. Den dobel relationen upstra. Stelser i et historisk mysterium. Iser ar isalror ar priata. Iser hur makt och tolkningsskapade en selekti kanon. Iser hur sperket rendrade asik. Iser hur skiten i autoritet ormade prais. Deter en klar, linger klaring. Men den erklik stora uppten raat sama kunskap som klarar historien ox blir et erktig din personliga rigrelse. Nedutar til digden priatalran, transformeras du. Dugern pasi motagare til aktis kapare adit andligali. Detar inte en injudan til ilusion.
Det ren up maning til praktik. Jag up manar dig at berja metre konkretasteg. Stasteget usmed et sperklikt sine. Studerang rani kelord i arameiska och grekiska. Merkhur trikeg och logosk och son amniskan ternyanyanser. Andrasteget atisnad dagligen i emton minuter. Lij andetaget. Betangkar pasera utan at astna. Det tergruntekniken lraren gasinan remaste. Trejesteget us et apokrisk fragment lengsamt. Notera de praktiska orden. Testadem. Sead som hender nedu ander dem som praktik, inte som id. Redik som redan berjat, rest at detar en tradition. Dur inte ensam. Det in slinger akunskap som gergenom rhundraden. Maria, Thomas, Judas och andra bersperasama prais. Neduger idare hedra desarter. Lerdik sprken. Halpenhet. Skeptisk mot dogmatisk monopolisme, men and etiken som etramer. Sitet rigrelse med ansar. Klima momentet kommer nu. Jag mstesga detrak. Institutionen reste bita gudren enraro ih jertatil et symbolisk system. Den bitte prais motro. Den bitte individuelt upak nande mot kolekti lidnad. Detas kedeektit. Men den priatal ran erlede. Den gdes i marginaler. Den erlede i mystiker grupper och itista gemenskaper. Den tarp at bli terupt. Dukan ara den som terupt kerden. Det rendrar alt. Nedutar deta int hinder en inre kasinoai kling. Slor matas. Gamla beho aat bli bektadren utsidan aller. Dit relande til ritual och gemenskap bli rit. Duljer utirn egen erarenhet, intep grund aitreten. Det suernitet. Det ad de priatal rorna artiler atge. Det derde arligar institutionen. Slutligen ad gerdunu. Det resta us de apokriska engelierna med et anatra. Leta eterprais. Leta eter instruktioner. Det andra gerden inreningen. Tisnad och uppmärksamhet centrala. Det treje tala omdet. Dela med ansar. Institutionen strategi artisnad. Dit bestamot git utrustad kunskap. Dela tist prais, inte spektakel. Dela erarenheter, inte ormler. Det her inte en doktrin at anta. Det en injudan at pra. Och nerduprar, lejhelikheten. Arlik mot dikstjel. And etiken som kompas. Bered at utmanas. Neriheten inom dig kommer den aterska deni fraden. Hal kurs. Jaglemnar dig med energa. Ilket priat ord skule du ilja uptka i dikstjel. Skridet i kommentarerna. Dela en erarenhet eller en aspek som du redo at utorska. Prenumerera om du il haler underskningar adesa gndalinger. Gila om du uppskattar at saningen harlager. Dela ideon med ngon som sker eng int snararen etsar utir. Det som engar dol ternushinlik terden som sker. Det som engar priat kan nubli din praktik. Arje generation rechansen at teruptka ad som erkligen ledes ut. Den herchansen redinta den.